Henrik!
Shit, det är bra. Ja, det gick bra. Vad som mjukt där. Fan, det är det då. Ja. Thank you.
Ja, känns det då? Ja, så. Alltså, ja. Oh, jävlar.
Alltså, ja, kanske blir jag. Varmt och jävligt. Nej. Första gången jag kör tävling med stenbaken. Jag brukar köra helt dämpad. Det är jävligt stor skillnad. Lång sträcka här. Det är lång sträcka här. Har de kört förut? Okej.
det där den funkar. Åh, fy fan. Här kunde man kört på så här. Ja. Har vi inte i mål än, ja. Ja, jag fick hem cykeln i fredags. Jag fick hem den här cykeln i fredags. Jag bara kör cyklar med den en gång. Det känns lite konstigt. Jag har ingen flyt alls över dem idag. Jag har ingen flyt över lerhålen. Det är som... Ja. I backen, ja. Vad gjorde du där då? Asså. Jag är snart 40. Det är en bra kök. Det är så jävla kul. Har du hållit igång länge eller? Okej. Ja, kul. Ja. Oj. Det var bra. Aha. Har du innan du orkar? Ja. Ja. Ja, okej. Ja. Det är så jävla roligt. Då håller man sig i form också. För långa. Nej, inte jag heller. Det är bara att köra. Jag kan sluta trampa när du har medaljer runt halsen. Ja. 6,2 ska vi köra. Vi har kört. Vi ska köra 6,2 mil. 62 km. Vi har kört 25.
som kom om. Var kom de ifrån? Kom som ett spjut ifrån ingenstans. Har ni en bomb på oss eller? Nej, vad sa du? Okej. Då tryckte ni på bra där.
Anders Henrik.
Nej, det är fan. Jag är helt slut. Thank you.
det kännas eller?
fylla med vatten, ja. Är det vatten i här eller? Schysst. Och så kan jag dricka lite. Vill du ha någon mildryck? Ja, gärna. Vill du ha gurka? Ja, lite gurka. Nej. Oj, förlåt. Det gör inget. Jaha, går det bra? Ja, då. Ja, det går bra. Hänger ni med dig? Ja, kolla. Det gick bra till. Var det där då? Nej. Choklad. Vänta, en till vatten. Oh, shit. Thank you.
Är det så? Nej. Vad bara tänkt för jag flöt. Jävlar. Oj shit. Jag drog en kramp i benet.
Bröd sportdryck, ja. Jajamän. Ja, en banan. Tack. Ja, schysst. Ja, men ni är schyssta. Vad är det där då? Fattar. Ja. Jag tar båda. Det är bra.
handdraget är nära. Thank you.
om den här tävlingen. 60,9 km från mig. 62 sa de. Jag tror på 64. Men snart. Thank you.
Snart framme eller? Jaha. Jaha ja. Ja, nu rejsar vi in i mål då. Orkar du? Bra kört. Kör vi. Kom igen där. Kom igen. Åh, härligt. Bra. Åh, fy fan.